Detaljplanen för Huvudsta 428 med flera gäller Ekelundsområdet, norr om Pampas Marina, mellan Ekelundsvägen och Västra skogen. Området som idag rymmer hamnverksamhet, kontor, industrilokaler, vägar med mera kommer att utvecklas med bostäder, skolor, kontor, affärsverksamhet och grönområden. Utvecklingsförslaget innefattar cirka 850 nya bostäder, varav 20 sociala lägenheter, två förskolor med 4-6 avdelningar var samt lokaler i bottenvåningen. I planeringen ingår också att utreda möjligheten för en ny entré till Västra skogens tunnelbanestation. Sammantaget planeras 7 kvarter. Bebyggelsen närmast marinan planeras att rivas, liksom delar av Arbetsmiljöverkets gamla kontorshus. Kvarvarande delar av kontorshuset förnyas genom till- och påbyggnation. Mellan den bevarade delen och nytt planerat kvarter tillkommer den nya tunnelbaneentrén samt en liten torgplats. Parkeringsplatsen mellan kontorshuset och Ekelundsvägen omvandlas till en park med plats för bland annat lek. En grön allé löper genom området och förbinder viktiga målpunkter som hamn, förskola och ny tunnelbaneentré samt olika grönytor som parken, skogslänten och innergårdar. Den befintliga strandpromenaden och cykelvägen genom hamnområdet kommer att breddas och göra det vattennära stråket mer tillgängligt. Mot hamnen planeras en yta som inrymmer uteservering och en plats att blicka ut över vattnet ifrån. Förslaget bidrar till att skapa en starkare koppling mellan Västra skogen och Ekelund, såväl visuellt som med nya gångvägar och trappor mellan områdena. Stadens långsiktiga mål för området är att skapa ett nytt, variationsrikt och urbant område i Solna. Ekelundsområdet blir en attraktiv del av Stockholmsregionens inre kärna som binder ihop olika delar av huvudstad, skapar ökade stadskvaliteter samt ett attraktivt offentligt rum vid vattnet. Byggnadsnämnden beslutade den 22 juni 2022 att samråd ska genomföras om detaljplanen. Samrådsperioden är mellan den 29 juni och den 14 september. Samrådsmöte hålls den 24 augusti klockan 18 i biblioteket i Solna centrum. Ett digitalt samrådsmöte hålls också den 30 augusti klockan 18 på Teams. Information om samrådsmötena kommer att finnas på solna.se/ekelund. Ta del av planförslaget, tyck till och delta i samrådsmötena via solna.se/ekelund.